Men hörni, vad skönt att vi kom iväg, va? Du kan ju slå! Ja. Fast det känns inte som att Dot kan smälta här uppe. Nej, vi är på sydtoppen. Ja, den är 2096 meter. Men den har smält 6 meter senaste 10 åren. Wow! Hörni, vad känner ni? Ja.